Min son har hjälpt mig att klippa våran syrenhäck och den är nästan 100 meter lång. Så det har blivit en hel del syren att flisa ner. Mitt i det arbetet så gick min förra borstkompostkvarn sönder. Kommer en reparationsvideo på det också. Men jag behövde ha en ny, eller en fungerande i alla fall. Och jag hittade den här begagnad. Det är en Bosch AXT25 TC. Enligt många så är det här den bästa elektriska kompostkvarnen som finns på marknaden. Så jag tänkte ska testa och se vad jag tycker om den. Den här kompostkvarnen ska klara 45 mm. Jag tänkte jag ska hitta någon sån kraftig. Är lite större än 45 mm, men den är helt färsk, så jag vet inte, vi får väl se. Ja, det var ju ganska enkelt i alla fall. Det var bara att stoppa och så slå på back. Men det finns egentligen ingen anledning att köra så här grovt. För nej, det här är ju... Det här går ju typ att elda med. Det är liksom väl grovt. Nej, jag tror inte det. Men, de här kanske hade varit liksom lagom. Vi provar en gång till.
tror det är färdiglekt. 45 mm, nej. 40 kanske om det är väldigt mjukt. Syren är kanske ganska hårt. Men jag ser ingen behov av att ha mer än så. Mycket. Nå, nu har jag lite jobb att göra. Jag tror det här räcker för ikväll. Jag kommer att flisa vidare i morgon bitti och sen komma med en liten utvärdering. För jag har redan sett några saker som jag tycker om och några saker som jag inte tycker om med den här kompostkvarnen om man jämför med de borstkvarnarna jag har haft tidigare. Nu har jag använt kompostkvarnen några timmar, fått bort alla grenar ifrån syrenhäcken, vilket känns väldigt skönt. Det som jag tycker är allra bäst med den här maskinen, det är faktiskt att om man har i för mycket material här i, vilket jag lyckades med ett par gånger, då stoppar den. Den tar inte min säkring. Jag tror faktiskt att jag bara har 10 ampere här, men jag inte helt missminner mig. Så säkringen går inte, utan den slår ifrån automatiskt. Och framförallt när man trycker på stopp och sen backar, då har den lyckats mata ut varenda gång, även när det har varit grova grenar. Så jag har aldrig behövt stå och kämpa och jobba med att få bort det som jag har matat in här. Det har alltid gått in. En gång fastnade den här tjocka grenen faktiskt i själva tratten. Så inte i kniven utan i tratten fastnade den. Men det var ju jag som var lite överentusiastisk. Den andra saken som jag tycker är väldigt bra är den här tratten. Den är bred och det finns gott om plats att mata ner grenar. Men samtidigt så är den säker. Och med den här imataren så kan man lätt få ner saker. Den är också ganska hög. Och det gör att när man har lite längre grenar och stoppar ner dem så står de stabilt där. Den här äldre modellen, den har ett kortare avstånd mellan inmatningen och
den roterande kniven, och det gör att ibland när man stoppar in saker så far de iväg och så nästan studsar ut igen. Så det känns som att det här är lite säkrare att få ner sakerna här i. Här kan ni se skillnaden i inmatningsmöjlighet, gammal mot ny. Kapaciteten är bra. Om man har materialet samlat som jag har gjort här, då kan man få stå och vänta lite granna, men det är inte någon katastrof. Jag upplever inte att den här är speciellt mycket snabbare än den äldre maskinen. Kanske att den tar lite grövre grenar, men det är ingen jättestor skillnad. Det här turbinhjulet som den använder, Turbine Cut, det ska klara av grönt material bättre. Nu har inte jag testat det, för jag har ju haft ganska torra syrengrenar. Men det kan vara så att den här varianten som har bara som ett kugghjul som matar ner, den kan så att säga kläggas igen eller sättas igen om man har mycket grönt material, och det ska den här klara bättre. Men jag har inte testat det och jag har inte haft så mycket sånt i min trädgård, så ja, för min del spelar det inte så stor roll faktiskt. Jag var lite skeptisk till den här behållaren som man ska ta ut och tömma. Jag tyckte att det här var lite smidigare, men efter att jag använt det så måste jag säga att det här är faktiskt ganska så bra. Och just att man kan förvara tratten där i när man inte använder den gör att den blir lite mindre när man förvarar den. Men däremot så såg ni när jag försökte att flytta på den ihopfälld så var det i princip omöjligt. Det går mycket lättare att ha den isär så här och dra den. Så dra den dit ni ska ha den och sen så fäll ihop och lägg ner grejerna. Det är nog bättre. De här äldre maskinerna, de kan man inte göra något sånt på. Så den är ju lite annorlunda. Det jag inte gillar med den här, den är vinglig när man transporterar den. Det borde kunna finnas någon typ av stag man kan sätta dit eller kanske bredare hjul. Den är faktiskt ganska så dyr, man borde kunna förvänta sig det. Jag tycker inte heller riktigt om att kontrollerna sitter här nere. Det känns lite osäkert. Här på den här maskinen sitter kontrollerna här uppe. Man har lite bättre kontroll. Det kanske bara är psykologiskt, men jag hade velat ha kontrollerna här uppe. Det är klart, då kan man inte ta bort tratten. Det de hade kunnat göra på Bosch, det är att den här jättestora röda skulle ju kunna gå till någon typ av nödknapp här. Så om någonting händer här så smack, slår man till så stängs den av. Vad vet jag. Min största invändning mot den här maskinen, det är att de här gamla maskinerna är så pass bra. Nu har ju den här gått sönder och jag måste laga den, men den är inte alls så mycket sämre än vad den här är. Och jag kan tänka mig att den som heter 23TC, som är 1 000 kronor billigare, jag kan tänka mig att det inte är så stor kapacitetsskillnad på den. Men jag måste såklart testa innan jag uttalar mig om det. Min största invändning mot den här maskinen, det är att de här äldre maskinerna är så pass bra. Den här köpte jag för 500 kronor. Jag köpte en likadan tidigare som också kostade 500 kronor. Den har jag gett bort till mina föräldrar. Visserligen har den här gått sönder. Jag tror jag vet vad det är som är felet och det kommer inte bli speciellt dyrt att laga den. Jag behövde ju ha en maskin snabbt för att få fixa ordning lite på tomten och då vart det den här. Men jag tycker nog inte att den är värd så mycket mer än en sån här äldre maskin. Så hittar man en sån här gammal maskin för 500 kronor, en tusenlapp, så är den ju ganska värd de pengarna tycker jag. Den här betalade jag 2500 kronor för, begagnad givetvis. En ny sån här tror jag kostar över 6000 kronor. Jag har inte riktigt koll på nypriserna. Jag försöker att köpa begagnade grejer faktiskt. Just det finns en till grej som jag egentligen inte gillar så mycket. Kolla på den här gamla maskinen här. Den här. Och så tittar vi på den nya maskinen. Och nu när det stod någonstans. Här tror jag. Inget fel på Ungern. Men jag menar Tyskland är ändå Tyskland va? Det var mina första intryck utav Bosch AXT25 TC. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Tack så mycket, hej då!